Ja, du spelar in nu. Nu ser jag. Ja, det är rätt och det är en rulle. Ja, skitbra. Det är nästan alltid ljud. Nu knackar den här. Ska vi köra då? Ja. Är du med? Hej Marcus. Kan jag komma ut? Välkommen ut. Ja, okej. Tack så jättemycket. Går det bra? Vill du ha en hand eller? Ja, gärna. Det är snö under för snö. Där, om du tar ett steg framåt ungefär, ja. Ska vi se. All right. Här ungefär, så kommer jag stänga dörren bakom dig. Yes. Då tycker jag att vi tar bort ögonbinden. Åh, vad skönt att få kolla. Oj. Sådär, välkommen. Oj, hjälp. En dryg timme har du nu haft ögonbinden. Ja, oj, det är så ditt ögon alltså. Ja, har du någon aning om vart det är? Du, jag har ingen aning om vart det är nu faktiskt. Nej. Men att det är skogen någonstans i Uppland. För jag tänkte att vi skulle ge dig en första ledtråd. Ja, all right, yes. Och den har vi här i. Som ett fint litet paket. Ja. Oj, den ser gammal ut också. Ja, jo, det här är... Vilken känsla. Så, det går nog inte att ha mindre. Där, oj, vad ljuskänslig jag är efter den här timmen med ögonbindel. Okej, ledtråd nummer ett. Du ska gå åt söder och ta dig till Nora kyrka. Vid det sydöstra hörnet på utsidan av kyrkan ligger nästa ledtråd. Du har nu 100% kvar till målet. Ja, vilken härlig pepp-kommentar där. Det här skulle jag ju aldrig klara av. Allvarligt talat. Om jag måste, alltså om det är kniven på strupen och så här. Men vi ska väl inte hindra dig. Klockan närmar sig 12 alltså, ja. på natten. Så att, ja, söderut. Ja, det har jag ingen aning om vilket håll det är. Nej. Men lycka till då. Ja, men du, tack så jättemycket. Ha det gott alltså. Ja, det hoppas jag att jag ska ha. Ja, men det ska jag ha. Absolut. Vi syns på lördag. Det gör vi. Oj, oj, oj. Hjälp, vilken känsla.